We come bearing great news. Alltså vi kommer med riktigt stora nyheter idag. Det här är en av de största sakerna vi gjort i hela våra liv. Ja. Och ja, alltså vi har väntat väldigt, väldigt länge på att säga det här. Men vad är det för någonting som har hänt, Doris? Vi har voiceat till filmen Troll! Trolls 2 World Tour. Vi har då svenska röster i den filmen. Hur mycket eller lite röster jag har, vi har inte liksom huvudrollerna. Men det tänker jag att det får ni själva ta och kolla på. Jag ska få en bebis! Ett hiphop-troll. Jag är gjord av glitter, du ska få det i ditt face. Trollen är tillbaka. Och det visar sig att de inte är ensamma. Jag är drottning Barb. Jag tänker förgöra all musik. Från skaparna av Shrek och Babybossen. Vi måste ena alla troll. Nu räddar vi världen! Det här är en katastrof. Trolls 2, världsturnén, biopremiär 2 oktober. Alltså wow, det är en av de roligaste grejerna jag gjort någonsin. Jag tyckte det var jätte... Det var lite så här, det var speciellt. Det är väldigt speciellt. Vi stod ju liksom och voiceade samtidigt som vi var tvungna att ha våra röster. Som det skulle låta när de engelska munnarna rör sig. Ja, det var galet roligt. Men i alla fall, vi har då röster i den här filmen. Och vilket datum kan de köpa biljetter? 23 september. Då är då biljettsläppen och 2 oktober har då den här filmen biopremiär och... Alltså jag kommer garanterat gå och kolla under. Jamen! Satan så roligt, alltså vilken bedrift. Jag hade aldrig för några år sedan kunnat tro att vi skulle stå här idag och liksom voicea en film på bio, vilket är helt galet. Kan inte du berätta lite vad Trolls handlar om? Ja, alltså Trolls handlar ju om så här, det är ju diverse olika troll som liksom har musik. Men det här är ju då den andra filmen World Tour. Och då kommer det liksom in, jag vet inte vad hon heter på svenska, men Hard Rock Queen. Och hon är då ett rocktroll som ska få alla de andra trollen att börja lyssna på rock istället. Och min karaktär är då här. Jag är då ett rocktroll. Ser ut som en avdankad rockare helt enkelt. Och Doran Doritos roll är då Nafsan. Yes. Och vart bor Nafsan någonstans? Nafsan bor i ett hår. Ja, i håret på den onda liksom hårdrocks queen eller hårdrocksdrottningen. Så kära vänner, alltså ta verkligen och spara in det biljettsläpp den 23 september och biopremiär den 2 oktober. För idag ska vi då göra ett koncept som var väldigt populärt. Vi testade med Kataleja och hon lagade då en 3-rättersmiddag. Alltså ni fullkomligt älskade den. Och vill ni att vi fortsätter göra såna videos, går ni just nu, smasha tummen upp knappen. Så tänker jag att vi tar och går bort till Jason och helt enkelt se vad en 7-åring lagar när han får helt bestämma själv. Yeah. Och göra en 3-rätters. Hej Jason! Tjena Europa, det är jag som är lite fisk till Jason. Tjena Mars, idag ska du då få laga en 3-rättersmiddag. Vet du vad en 3-rättersmiddag är då? Jag ska göra förrätt. Efterrätt, eller förrätt, huvudrätt och efterrätt. Exakt, har du liksom någon plan på liksom vad du ska köpa, vad du ska laga liksom? Vad tänker du för någonting då, förrätt? Förrätt kan nog vara fruktsallad tror jag. Okej, okay, det låter gott. Så, vad ska jag göra till huvudrätt? Någonting gott? Jag har inte tänkt ut än. Inte? Men det kanske blir hamburgare eller någon pizza. Pizza kanske? Ja. Jaha, efterrätt då? Det här har jag typ redan tänkt ut på. Chokladbollar, man bakar själv. Sen köper vi mycket och klart och smälter vi på det. Det lät riktigt gott. På chokladbollen så stoppar vi in den i kylen så stelnar det. Wow! Då tar vi dra mot affären då! Ja! Vi börjar med frukterna till förrätten. Vi tar lite blåbär nu. Så vi börjar med det här. Nu kanske vi kan ta hallon. Och här är hallonen. Väldigt mycket frukt att välja mellan. Men blåbär och hallon? Vänta, jag fick en idé. Vi köper upp allting här. Allting? Ja, så blir det en stor fruktsallad. Ja, om du orkar skära allting och tvätta allting. Nu ska vi ta lite jordgubbar här. Vad har man i en fruktsallad då? Vilka frukter som man får välja vad man vill, men vad känner du att du vill ha? Jag ska nog ha blåbär, hallon, jordgubbar och sen vindruvor och sen kanske lite äpple till. Mina chokladbollar vill jag ha strössel, men jag vet inte hur mycket strössel jag kan ta. Vi kollar här. Det finns den som också är goda. Sen finns det den här som också är goda. Sen finns det de här som också är goda. Ja, du får ta vilken du vill. Vilken du känner blir finast och godast. Jag tror att jag köper den då.
Tina så god ut. Ja. Och nu ska du då göra en pizza. Och då kommer vi till den stora frågan som alla undrar. Ska man ha ananas på pizza eller ska man inte ha? För det är så här, antingen älskar man ananas på pizza eller så hatar man det. Jag skulle säga att jag älskar ananas på pizza, du då? Ja, ma. Du tycker det är gott? Ska vi köra ananas på din pizza? Ja. Förresten, jag glömde snart. Aha. Jag glömde chokladen. Ja, men det tar vi snart. Det tar vi snart. Vilken ananas ska vi köra då? Vi kör såna här bitar. Eller du kan ju skära till själv. Mm. Det där är krossad ananas så här. Där borde du ha bitar. Där, längst bort var ju bitar färdigt. Vad bra. Du kan ta den här som är lite lättare. Varsågod. Det är du som handlar, inte jag. Nu är ju dock frågan, vilken choklad ska du ha? För du sa att du skulle ha den runt dina chokladbollar på något sätt. Nej, jag ska så här, smälta ner den på. Okej, smält ovanpå. Du får ju göra själv, jag förstår inte riktigt vad du menar, men du får ju visa. Nej, det kommer att fylla smart. Men vilken choklad ska du ha då? Ska du ha vanlig eller ska du ha någon så här specialare? Jag tror inte jag kör en Oreo. Det är gött. Oreo-smak? Ja. Ja, tyckte du det blir bra? Ja. Då kör vi på det. Nu är vi hemma igen, så nu ska jag göra frukostarna med Cataleya. Jag tänkte att jag ska skära upp lite här, så det blir så smått och gott. Nu är vi klara med det här. Så här ser det ut jättefint tycker jag. Där hennes. Nu är Cataleya här, så nu ska vi göra ett smakprov. Cataleya ska då ge en ärlig review vad hon tycker om Jasons förrätt. 1-5. Okej, okay, betyg 1-5 då smakar vi. 5. Sådär då, är ni lite mätta och belåtna av förrätten? Ja. Vad säger Cataleya, betyg 1-5? 5. 5, du tyckte det var gott, vad säger Jason då? Det var inte så gott, men hoppas andra rätten blir godare. Men den får, hur mycket ska jag ge? 10,5. Nu börjar vi med pizza. Jag börjar med att baka ut degen. Jag sätter på lite tomatsås. Sen tar vi på lite ost, lite skinka, champinjoner och lite ananas. Sen är det bara att stoppa in den i ugnen. Alltså wow Jason, du är så otroligt duktig måste jag säga. Jag vet. Du är redan av mästerkocken ju. Men nu ska vi då vänta ungefär 15 minuter tills din pizza är klar. Vad ska vi göra nu då? Vi kan ju inte vänta. Jag vill inte vänta. Jag känner att jag vill göra. Ska vi börja med efterrätten så länge? Jag tror det blir bra. Jag tänkte bara så här, alltså det blir inte så gott med vanliga standard chokladbollar, men det är lite gött med Oreo choklad. Ja. Men vad stora du gjorde då. Det kanske ska bli gott. Jag gjorde inte alls stora. Nej. Helt perfekta. De är helt perfekta, ja. Ja, inte så runda dock. Men ta och berätta lite din plan då, eller ta och visa det eller sagt vad du ska göra för något. Ja, och doppa chokladen på chokladbollarna. Kör hårt. Jag vet inte vad jag ska göra. Du tar en sked kanske och så bara häller du över. Det ser farligt gott ut. Så nu är det här klart, så nu är det bara att sätta på lite strössel. Är det här någonting du hittat på helt själv eller? Jag har nog aldrig sett någon göra så här chokladdoppare. Men de ser som sagt väldigt goda ut. Jag kom på det här bara själv. Vilket smart lifehack. Testa det här hemma om jag blir sugna. Nu ska de här in i kylskåp så nu kan vi kolla hur pizzan går. Ah,
Alltså wow Jason, kolla in den här varmrätten alltså. Det ser ju typ ut som en riktig pizza från en pizzeria. Pizzarestaurangen släng i väggen. Exakt. Och så har vi med smakproffset Kataleja här då. Vad säger ni då? Ska vi ta och provsmaka eran, ja, Jasons huvudrätt? Som då är hemmagjord Hawaii-pizza med vitlökssås. Den heter Jason Special. Ja, det är faktiskt ett väldigt bra namn. Vad säger ni då? Ska vi ta och provsmaka? Ja. Jag vill också smäga då. Man må också smaka Jason Special. Han satte på såsen och gjorde allting helt själv. Fin pizza. Jag gillar inte frukt på pizzan, så får man lov att... Mamma är då en så här Hawaii ananas på pizza-hatare. Vad säger du då? Betyg 1-5 mamma? 10. 10. Kataleja? 7. 7/5! Det var inte illa pinkat. Vad säger Jason då? 10/100. 10? Ja, det är ju jättedåligt. Men 100/100. 100/100. Vad duktig du är, Jason. Vad stolt jag blir. Mm. När du blir stor sen får du bjuda hem mamma och pappa på middag. Och Kataleja och Ricky. Alltså, det ser galet gott ut. Mm. Är de färdiga? Nej. Chokladen har ju inte stelnat än. Men jag orkar inte vänta, så vi kör ändå. Vi kör ändå. Det tycker jag låter som en bra idé. Ska ni ta och smaka då? Ja. Oj. Oj. Mm. Smakar de godkänt? Bra. Hundra. Det hade varit bättre om chokladbollen hade blivit normala. Ja, lite mer stelna. Mm. De är lite, fortfarande lite mjuka som vi bakar dem. Och ja, kära vänner, så där kan det då se ut när en 7-åring då lagar en 3-rättersmiddag. Och glöm inte bort nu, Trolls 2 World Tour. Biljett släpp den 23 september och biopremiär den 2 oktober. Alltså vi som sagt gästar ju där och det var verkligen galet, galet roligt. Och nu vet ju ni även vilka karaktärer som är oss, så passa på att hålla extra utkik om ni kanske känner igen våra röster om ni nu ser filmen. Men kära vänner, det var trots den här gången. Glöm inte bort, tryck på prenumerationsknappen så att du inte missar nästa video. Så hörs vi helt enkelt. Hej då!